Kan inte de gå själva? Damen hans bagage, sa jag. Hör upp, kärring! Nej, stopp, stopp, stopp. Det där är ingenting för små, spröda kvinnor. Åh, oh, en sån gentleman. Det var jobbigt. Alltså, jag blev rent slut. Jaha. Jag tar i halsen. Jaså. Törstig. Ja, så du menar törstig. Jag går du in till Dagmar så får du dig en pommack. Pommack? Ja, jag tyckte du sa du var törstig. Så jävla törstig är jag inte. Nu blir det pommack. Ja, du är inget att blanda in då. Du vet så får bort den där fräna fruktsmaken. Spriten ska vi spara till bröllopet. Spara och spara och men spara. Men där står en slatt svagdricka i köket som har blivit över. Den kan du ta. Man brukar ju få ta vad som blir över. Svagdricka, pyskit. Skåla, Åke. Goddag, farbror. Helvete. Farbror? Jag heter Jönsol. Va? Ja, jag heter Jönsol. Jönsol? Det var ett jävla namn. Ja, det är bara förnamnet. Jaha. Ja, vad kan jag göra för det då? Jens Olle. Ja, det var så att jag skulle vilja få tag på unga Kickan. Har du det för sent? Unga Kickan är redan upptagen. Upptagen? Unga Kickan ska giftas idag. Med mig. Men farbror! Det var inte för konstigt för mig. Nej, jag trodde bara att... Jaha. Ja, då får jag väl gratulera då. Tack! Vad det med? Nej. Då så. Adjö med sig då. Jönsolle. Ja, adjö då. Färgbror. Färgbror. Kickan! Kickan! Jönsolle? Nej, men vad gör du här? Jag måste få träffa dig, jag älskar ju dig, jag har älskat dig ända sedan förra sommaren när vi dansade i folkparken och när vi badade nakna i ån. Nej, det är slut med det nu. Slut? Vad är det med min lilla Kicka? Fick du inte mitt brev? Jo. Ja, men då vet du ju allt. Försök inte inbilla mig att du är kär i den där gamla tönten. Nej, men Thor, han har faktiskt räddat mitt liv. Vad menar du? Ja, precis vad jag säger. Det var så här. Jag var ute och badade i Skrea en morgon. Och när jag låg där och simmade så fick jag plötsligt kramp. Jag vet inte hur det gick till, men jag bara kände att kraften svek mig. Och jag ropade på hjälp. Och när jag vaknade till liv igen så låg jag i hans armar. Ja, Thor, han räddade mig från att drunkna. Ja. Ja, av tacksamhet så lovar jag honom vad som helst. Och då ville han gifta sig med mig. Herregud. Ja, men han har räddat ditt liv och nu ska du låta honom förstöra det. Ett löfte, ett löfte. Och du och jag då? Det är slut. Men jag tar ju min ingenjörsexamen på Hermods i Östern och då skulle ju du och jag gifta oss. Ja. Men Kicka! Är det kvar än? Ja, farbror, jag har en del att diskutera. Ja, och vad skulle det vara? Jönsolle. Jag tillåt mig få trycka denna tappra hand som sträcktes ut i nödens stund till en drunknande människa. Ja, det var alla bara... Men du har räddat livet på den enda människa som någonsin har betytt någonting för mig. Det var som fan. Tack ska du ha. Du, vad har du för dig ikväll? Värme och sanitet. Va? Det sista brevet till Hermods.
Skit i det. Du är bjuden på bröllop. Ja, tack, men det är särskilt lämpligt. Ja, det vet du fan. Men vi har som mat. Nej, det här är för mycket. Ja, det sa jag till Dagmar. Nej, det är alldeles för mycket mat. Och sprit har vi med. Hade i alla fall. Jag tror. Jag har suttit där inne och pratat lite med Dagmar. Pratat. Se nu vad du har suttit där gjort. Ska du verkligen gifta dig med den där lilla tösan? Va? Vadå? Har du någonting emot henne eller? Nej, nej, inte henne. Alltså, menar du på att det skulle vara något fel på mig kanske? Inte direkt kanske, jag men... Jag ska tala om för dig att här finns resurser. I den pungen, ja, men hur är det i den andra? Jag är erfaren, stilig och har vid ett flertal tillfällen iakttagits någorlunda nykter. Ja, erfaren, det kan jag hålla med. Men jag tycker nog att hennes mor skulle passa till bättre. Oh, där gamla käring. Du har inget att bjuda på. Nej, jag har inte det. Hur fick du tag i en sån liten lammunge? Det är en lång historia. Jag har tid. För att göra en lång historia kort. Jag räddar livet på henne, helt enkelt. Hur då? Jag kallar bjud på en då. Jag visste vad det är. Hur räddade du livet på henne? Det var inte så svårt. Jag räddade henne så. För att drunkna. Ja, så gjorde du. Och jag som trodde att du inte kunde simma. Ja, det kan jag inte, nej. Jag räddade henne lite, kan du säga. Ja, så hur kunde det gå till? Vad du tjatar? Jag räddade henne från att drunkna. Jag hörde att du sa det, men nu undrar jag bara hur? Eftersom jag vet att du inte kan ta ett endast lite simtag. Hur blir det med jättegroggen? Ja, du ska få. Rakel! Ja? Grogg! Ja? Ja, eftersom du är min äldste vän och min bästa vän. Ja, din enda vän. Ja. Så ska du få höra hela sanningen. Det är alltså lögn alltihop. Så ska jag inte ge efter. Jag får ta detta från början. Ja, det började med att jag fick se henne här nere på Skrea strand. Hon kom ju dit varje morgon då med sin mor och tog en simtur. Ja, och vad gjorde du där? Jag tittade på henne genom min kikare. Gamle stoffborgen! Nej, fan. Ja, i alla fall så Emil morgon kom hon dit ensam utan sin mor. Och, ja, hon hoppade i och började simma, men så fick hon kramp. Hjälp! Skrek hon. Vad mer, Grog? Jajamän. Var var jag nu? Hjälp, hjälp, skrek hon. Vad kunde du göra åt dig, din fegis? Jag hoppade i. Men mitt i språnget kom jag på att jag kan inte simma. Nej. Jag är ju rädd för vatten, så det sa bara plopp. Plopp? Plopp. Så sjönk jag. Det var som fan.
Nej, som en sten. Du var ju nära, jag hade nött av min krans med 9 riksdaler ändå. Lyssna nu, då kommer den man som stod på stranden. Han fick se detta. Så han hoppade i och räddade mig. Och sen hoppade han i och räddade Kickan. Och bar upp henne och la henne i mina armar. Och sa, varsågod, här har ni er dotter.